Bam, tjena, Stampe, Malmö Teknikkompani AB här. Ni vet vad det är dags för, veckans tävling. Woho! Vi tycker det är lika roligt. Varför? Ja, jag vet inte, det är bara för att det är roligt. Det är roligt, människor blir glada. Och när människor blir glada blir vi glada. Så, var ska vi börja någonstans? Vi börjar vad de ska göra. Vi börjar med vad de ska göra. Vi börjar vänligen och bara ta in det, som vi säger, för att vi har märkt att även folk som har varit med och tävlat x antal gånger tidigare. Jag vet inte om man bara inte tänker på att det gäller varje video. Så att, och det är jättetråkigt när man gör resten om man inte kan vara med. Vi vill ju så många som möjligt ska vara med när det är dags att utse vem som har vunnit. Så, vi börjar. Det är väldigt enkla grejer. 1. Du behöver vara 18 år eller mer för att vinna över 18 år. Du behöver gilla videon. Du behöver följa oss, Malmö Teknikkompani. Och du behöver återpublicera videon. Så när du klickar där nere på den här pilen så går du in i nästa och så längst bort till vänster står det återpublicera videon. Du ska publicera den ut i ditt flöde. Du ska inte dela den direkt, du ska inte skicka den till oss. Du ska återpublicera den. Och där står också när du gjort det, du har återpublicerat denna videon. Svårare är det inte så. Och givetvis, därefter ska du gissa. Denna veckan är det, för vi är lite extra kärleksfulla, hjärtan. Och nej, jag kommer inte äta några, för det är inte lördag. Detta är alltså små marshmallowhjärtan. Gussemusse, jag kan bara göra 3D-hjärtan. Men den här boken är, vi har inte liksom pressat ner dem. Men den är sprängfylld. Den är ändå lagom. Den jag är sprängfylld. Den lagom. Ja, ja. Men liksom du ska ändå vara. Och så jämför vi med burken. Och vi jämför med då den icke onämnda burken. Så ni ser då. Av ett okänt märke. Lite mindre. Men rund och god. Ja, men den är däremot större. Ja, det var det så. Så att, så, duttelidutt. Duttelidutt, snor, snor, snor. Så, nu får ni inte säga det mer. Så. Och vad kan man då vinna? Hur många är denna? Vi glömde om att säga att denna videon går ut till både YouTube och TikTok. Den kommer gå upp på Instagram, men ni får inte en extra röst. Nej. Så. På YouTube. Så även om ni har röstat på TikTok får ni även rösta på YouTube. Där kan du inte återpublicera, men vi är glada om det där. Däremot så får du gilla den och du prenumererar på oss. Så vi ser ju vilka som prenumererar där ju. Så du prenumererar på oss och du gillar videon och sen får du jättegärna givetvis dela den till andra. Yes, och samma sak där, du bara gissar. Veckans vinst. En underbar liten sak. Vi har den här själva hemma också. Det är ju så, givetvis. Det är ju inte, det är ju liksom inte en mega, mega Allan stereo, men det är mer tanken vad den kan göra. Denna här kan du ta med in i duschen. Riktigt läckert. Sugpropp, eller i badkaret, var du vill. Men den är vattentät. Det är alltså en högtalare. Bluetooth-kopplad högtalare. Och det schyssta är, du kan svara om det ringer. Så att om det ringer, så kan du bara svara, så kan du snacka i den också. Den är två, alltså det är högtalare och mic. Och man kan ha den i vatten, i duschen alltså. Ja, yeah, alltså den, inte du kan inte ha den under vatten. Nej, du kan inte ha den under vatten. Men den tål, alltså om den är, om du sätter den. Ja, nu, ja. Ni fattar, om du sätter bra den på väggen i duschen, kan hon liksom, här, du kan styra, byta låtar och sånt här. Så du kopplar upp den till höja, sänka volym och sånt här också. Play och pause. Och som sagt, svara. Mycket rolig. Den kommer den som har gissat närmast att vinna. Eller gissat helt rätt. Och skulle det vara så mot förbjuden. Mot förmodan. Att två stycken har gissat samma. Givetvis får ni varsin. Denna här är blå. Vi säljer även rosa. Men i denna här tävlingen är den blå som utmattas. Och vi lägger länk till den. Eller? Vi lägger givetvis länk till den. Om man då inte vinner. Så att, nej, jag vet inte om det är speciellt mycket mer som... Nej, och tävling går från idag till torsdag. På torsdag 16.59. Så från idag till torsdag 16.59 och därefter på kvällen 8:30, 20.30 räknar vi in live och vinnaren utses där. Sen givetvis om du inte är med i liven, det gör ingenting, du vinner igen då. Men alltså, det är en ganska trevlig live. Det är mycket trevligt, mycket trevligt. Vi har väldigt trevligt i räkningsliven. Och desto fler där är, desto roligare blir det. Ja, vi har riktigt roligt. Så det är bara welcome in.
Ja. Ja. Men jag tänker vi behöver inte gå igenom mer, utan vi bara önskar alla en fantastisk fin kväll, en trevlig helg, massa kärlek och bara njuta av livet. Var rädda om er och bow, peace.